Nej. Stanna där, hörni. Om ni vill träffa honom så måste ni ställa er kö. Vem då? Banga den vise. Hakuna Matata-fallens vise man. Ursäkta? Skämtar du? Horusgrävling som är smartast, okej? Okay? Mer slipad än Pumba. Mer slipad än mig. Kanske låter det konstigt, men det kom från Rafiki. Han är klyftig som få. Ja, hans hjärna är flitig. Högre IQ är någon av oss. Räknar in var minsta grej. Men hjärta har han förstås. Så han får tänka för dig och mig. Men bangade viset kräver jag här. I råd efter råd han är visat det här. Har du ingen svar, det är inte okej. Låt bangade viset tänka även för dig. Grabben, det är din tur. Kom igen, Banga. Vad har du på lur? Här kommer jag. Mat, Banga, de visar kamber det här. I råd efter råd, ja, de visar det är. Har du inga svar så är det okej. Okay. Låt Banga, de visar, tänka även för dig. Nu ska jag ge råd. Fråga vill jag ej ha. Dina ränder är trista, men fläcket är bra. Du rockar bort skägget. Det är ute, okej? Okay? Ge mig ditt käpp. Jag ska spara dem åt dig. Kan lösa allting, både ledsamt och roligt. Jag är så vis och det är bara otroligt. Möt, bangade viset, kommer det här. Ge råd efter råd, ja det visar så är. Har du inga svar så är det okej. Låt bangade viset, tänk även för dig. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.